Vi är framme vid slutspurten, nivå 7, sista nivån i episod 1 av Starshine Legacy. Det är dags för tävling. Lisa ska rida en häst som var döende för typ 2 dagar sedan. Vilket jag tycker är lite konstigt, men hästarna är ju magiska så jag får väl ta och ge mig på den punkten. Lisa ska tävla mot Sabine. Tävlingen går av stapeln nere i den stora arenan. Läktarna är fullsatta. Av någon anledning står Concord i full utrustning där. Jag vet inte varför, för Ann har inte ridkläder på sig. Innan vi gör någonting annat ska vi ta den allra sista stjärnan i det här spelet. Och den finns här inne, i busken. Så den tar vi. Och vi har alla stjärnor i Starshine Legacy episode 1, något som jag aldrig har lyckats med i alla fall. Så jag är stolt över mig själv. Halleluja! Och vi ska prata med Herman. Som säger, vad säger han? Han säger att det är en stor dag och Lisa har visat vilken modig och duktig flicka hon är. Och vi ska möta Sabine och Han. Han har inte syns än mer än i föregående nivå. Men som sagt är det ju aldrig officiellt bekräftat att det är samma häst och samma ryttare. Det är ju vad man får gissa själv egentligen. Och ja, det är nog ingen som tvekar över den saken. Här kommer de. Sabine flyger alltid lite grann innan hon landar i sadeln då hon kommer ut genom dörren. Himla häftig typ av häst där ändå. Jag tycker att hans kroppsmodell är jättehäftig. Men sen ser han ju sur ut hela tiden. Riktigt ilsken häst. Albinohäst. Det finns faktiskt inte albinohästar. Bara så ni vet det. En albino har inga färganlag, röda ögon. Har ni någonsin sett en häst med röda ögon? Nej. Så det är väl Perlino eller Cremello de är. Men väldigt, väldigt vita hästar med blå ögon är inte albino. Lär er det nu, barn. Kam, kam. Hur uttalar man det namnet egentligen? Kam. Jag tänker typ Genghis Khan, men det är fel stavning. Just Khan betyder ju typ härskare. Så jag gissar att det är det som ska vara hästens namn. Fast det är liksom K-H-A-N. Ja, jag googlade på hans namn och jag var osäker inför Wikipedia. Vad gör man? Det är jag som ska ha koll på allting, så ni anar inte hur mycket Star Stable-relaterade googlingar jag har gjort genom åren. Nu i alla fall, vi ska tävla. Det är ett galopplöp som går över banan, lite svängar på vägen. Det kommer vara 3 stycken delmoment, alla är exakt likadana. Om man vinner 2 i rad så har man egentligen vunnit. Om man vinner 2 av 3 har man vunnit, då behöver man inte springa det sista loppet tror jag. Eller? Då är det kanske alla 3 man måste springa. I vilket fall så är Sabine relativt lätt att klå. Man får passa sig lite grann för höbalarna här på banan. För att om man krockar i dem så bromsar hästen in. Precis som i SSO inför en tävling så föreslår jag att man sitter och dunkar lite grann på framåtpilen redan innan man startat. Så får man en mycket snabbare start. Det här brukar man väl göra på cirka 30 sekunder, tror jag. Nej, ett varv på 30 sekunder är det. Eller? Gud, vilken dålig koll jag har just nu. Nu ska vi inte krocka där. Det kanske är ungefär 1 minut som jag kommer på det. Nej, alltså jag har ingen koll. 1:30 kanske. Längst ner i vänstra hörnet så ser ni vilket varv man är på. Vi är inne på varv 2 av 3. Sabine har kommit in på varv 2 av 3 också. Vi kommer se när vi tittar till vänster så ser man hur hon kan skjuta upp. Vi ser nog nästa varv i så fall. Så hon kommer här bakom. Hon är ganska mycket långsammare än oss. Om man tittar lite grann med Amarilde så ser man henne på vägen. Nu tänker jag inte vrida på kameran för då kommer jag med stor säkerhet att krocka och det orkar ju inte jag med. Så vi kör bara på här. Nu ser ni Sabine borta på raksträckan. Och vi är i mål första deltävlingen. Nu är det dags för deltävling nummer 2.
Som ser exakt likadan ut. Men vi kör på. Sabine står borta, långt bort. Så vi låg långt före henne. Ska se om vi kanske kommer ännu längre före henne i den här tävlingen. Jag tycker nästan det roligaste i den här tävlingen, att man liksom tittar bakåt och ser var Sabine hamnar. Sen tycker jag det är lite konstigt att Lisa har lite mer galoppinspirerad outfit och Sabine ser ut som typ värsta hoppryttaren. Men det här är ju i princip galopplöp, så därför tänker jag med Starshine som en galopphäst. Ni som följer mig på blogg och Instagram har nog sett mina tävlingsinspirerade målningar av ödesryttarna. Vi har Ann som dressyrryttare, Linda som hoppryttare, Alex som terrängryttare och Lisa och Starshine som ett galoppekipage. Lisa då i en galoppsadel, jag fick rytta runt hennes ben lite grann för att det skulle vara lätt att rita. Men ja, Starshine är ju den snabbaste hästen i stallet, säger de många gånger. Man får väl anta att han är en galopphäst, men jag förstår inte riktigt varför de ska ha galoppörer på en ridskola. I och för sig är galoppörer oftast väldigt bra på ridskolor. Jag vet en 3 stycken som har gått löp som är väldigt ridskolhästar. Jag tycker väldigt mycket om dem. Fantastiskt fina. Så, vi är i mål. En sekund snabbare på ungefär än förra varvet. Sabine kom ganska långt ner ändå. Ja, det är en deltävling till. Även om vi skulle förlora den här nu så tror jag ändå att man vinner eftersom jag har vunnit 2 lopp. Men vi kör på. Jag tycker det är lite underbart att ingen faktiskt bryr sig om att Starshine har blå man och svans. Det är liksom ingen reflekterar över det. Visserligen så ser kanske de andra hästarna inte så jätterealistiska ut. Men det är inte så att någon av dem är rosa. Det är liksom bara Starshine som har onaturlig färg, om man säger så. Jag vet att för en massa år sedan så vill fansen av det här spelet, eller spelarna av spelet, lista ut vad ödesryttarnas hästar var för raser. Och jag tror att många tyckte att Starshine var typ en Connemara eller någonting. Connemara med konstig päls. Många tyckte att Meteor skulle vara en Hattinger just på grund av hans färg. Och Concord typ arabkorsning. Och Tinkan islänning eller nordsvensk. Vi vann den här deltagningen också. Och några hundradelar snabbare än förra, tror jag också. Vi har alltså precis vunnit hela Starshine Legacy episod 1. Och nu spelas ett av mina favoritsoundtracks som heter Winner's Circle, alltså vinnarcirkel. Jag blir nästan tårögd av att höra på det här, för jag tycker det är så himla fantastiskt. Och ja, mycket mer än så har inte jag att säga. Vi har tagit oss igenom hela episod 1. Vi har tagit alla stjärnor. Jag har visat alla stjärnor så att om ni spelar igenom spelet så kan ni hitta dem ganska enkelt. Jag har diskuterat lite om karaktärer, hästar, spel, massa annat konstigt. Jag går lätt iväg med andra ämnen. Men vi förbereder inför episod 2. Det kan komma att ta lite tid eftersom jag ska resa bort och inte har tillgång till mina vanliga datorer på 2 veckor. Jag har min mammas dator som jag spelar in på. Jag klipper allting på min egen dator. Och nu kommer jag bara tillgång till min mammas lilla Barbara-dator där vi är ute och åker. Så jag kommer nog inte kunna lägga upp någonting nytt.
passa på att läsa här framdelen där det är bra text. Men jag tänker lägga upp episod 2. Det är mitt favoritspel, så det tänker jag absolut lägga upp. Ni får jättegärna säga vad ni tyckte om den här serien. Eller om det här spelet. Om ni vill att jag ska prata om någonting speciellt framöver så får ni gärna säga det. Jag pratar nästan lite gärna som jag skriver. Det gör vi helst inte så här. Titta alla stjärnor. Titta, jättefint. Ja. Mycket mer så har inte jag att säga om det här spelet. Jag tycker att jag har tagit upp det jag vill prata om. Det finns väldigt mycket mer att prata om, men det kan jag göra en annan gång. Om ni är intresserade av alla Star Trek Legacy-spel så fortsätt titta. Om ni vill se Star Academy och Star Stable senare, säg till. Jag vill jättegärna veta det. Ja, berätta vad ni tyckte helt enkelt. Jag återkommer i episod 2 och jag hoppas att ni följer med mig dit. Ha det bra!